Tjena Majsnumman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race. Vi kör igång direkt, vi har Adam med oss. Hallå där Mr. Marcus. Hallå där Dr. Adam. Ja, du har ju en sån här doktorgrej till ja, ja. Jag är doktor överallt. Är du doktor överallt? Ja, även när jag kör Mario, när jag kör Among Us säger jag Dr. Adam. Ah, så jag borde kalla dig Dr. Adam här tiden. Nej. Jävlar, gjorde vi exakt samma. Ja, det var inte Robby. Jag fick en sån här rav på mig. Jag fick en annan sån på mig. Jag trodde också det kanske hade gjort någonting om man hade den glippad annorlunda. Wow. Nej, men så får du den. Nej. Jävlar mycket grejer man får. Jag gillar inte det här. Oh shit. Jag kom över! Va? Ja. Hur fan kom du över? Jag kommer dö, hej Marcus! Ja, du räddade mig! Du räddade mig! Åh, vad fan! Okej. Fast du vann. Alltså, du räddade mig. Jag tänkte inte ens på det. Jag glömde av att man kunde dra igenom väggar i World. Du kan inte dra igenom väggar, du kan dra igenom kanoner typ endast. Eller kan du dra igenom alla väggar? Du kan dra igenom alla väggar i World. I World. Alltså highlight på den alltså. Ja, det var fint. Du bara ser mig knuffas av en kant och bara Marcus är rädda mig. Han sträcker ut en hand. Ja, och sen så bitchsläpar han mig på vägen tillbaks för att han vinner. Fast det jag sträckte ut var en tunga. Jag sträckte ut en tunga för dig, Adam. Du graciöst tog emot din tunga. Marcus, nej. Ja, det var fan bra. Ja, här blir jag inte stor. Jävla fan. Nej, så tog du det jag ville hoppa på också. Checkpoint. Jag dog. Jävlar, det där var så här panik-checkpoint. Alltså, ja, jo, verkligen. Okej, nu vill jag också gärna ha en checkpoint. Ja, jo. Nej, men så dör jag på samma sätt. Oh, Fireflower. Varför tog inte jag den? Nej! Vad dog du av? Jag ground pounder bortom blocken och så bara rakt ner i helvetet. Ja. Ah. Aj. Hej. Hej. Men. Snyggt. Nej, men du. Man måste ha en till. Jaha. Fan. Kom igen. Nej, inte mål. Inte mål. Nej, nej. Nej, vad hände? Vad fan hände med dig? Jag trillar ner mellan. Jag trillar ner mellan. Saken är att jag kunde rädda det för jag studsade på en bomb mid-fall. Så jag kunde ha studsat upp igen. Men jag höll inte in en jump. Jag höll inte in en jump. Ja du, alltså. Enligt statistik just nu så är inte ens du med i spelet, bara så du vet. Varför börjar du liksom 20 cm upp dock? Jag vet inte. Det är en bugg. Men däremot, min score åker inte 20, alltså den åker inte 20 cm högre. Så. Nej, jag vet. Men ändå. Det,
missledande. Mm, inte så mycket det här racet, men... Säger du att mina kurvor är missledande? Vad fan i helvete? Men... jag ska ju vara... Nej, jag ska inte alls vara dum. Nej, det är jag. Oh, jävlar. Okej, okay, okej. Okay. Oh, jävlar. Ja, oh, vi ska döda alla de där. Okej. Okay. Åh, oh. Oh, du räddade mig. Åh, oh, nej, du var den här på dörren. Okej. In där. Alltså även de med taggar måste dö. Jag vet inte. Vad är det här för pipe? Aj! Nej! Ah, han kan inte dö, va? Jag tror han kan dö. Det verkar inte som de stora måste dö, eller va? Åh, oh, vi har inte så mycket tid på. Men... Hur är det här möjligt? Nej, vi har inte så mycket tid. Du är vid målet. Ja. Hur är det här möjligt? Jag misslyckas varenda gång. Varför är det vid målet? Hur kom du till målet? Jag vill ha den här. Ja! Yes, one! Nej, fick den one. Ja. Men vad fan är den sista sån där vi ska göra? Åh, oh, man koppar här. Åh, oh, one up till! Yes! Men! jag vet inte vart de är. Saken är att om vi inte får, alltså om vi inte når målet så räknas inte one upsan. Nej, men jag har redan lagt dit min one up. Ja. Har du redan gett dig själv poäng för den? Ja. Nej. Men du får ju döda alla då. Ja, det är ju den som du inte dödade här tidigare med taggar. Men den då lär fan inte döda. Hur fan dödade du den? Jag kan väl se. Åh, du slår ner den sådär, ja. Hey, one up till! Men hur kan du få one up hela tiden? Det är ju den här där. Men jag kommer inte hinna. Ja, men målet är hit! Det är ju dörren. Va? Här bara! Är det dörren? Ja, det är dörren! Varför är det dörren? Nej! Jag visste inte att det var dörren! Var det inte till höger? Nej, det var bara den dörren! Okej, så min räknas inte. Nej. Okej. Kolla, nu kommer linjen ner och så här. Ja, jag försöker fuska här och allt liksom. Ge poäng för tidigt. Fy fan, alltså jävla shit! Men Marcus... Det är en mycket snygg kurva. Ja, exakt. Och kolla, nu är det en så här grön liten prick där för att jag har fått en one-up där. Ja, jo, jag såg faktiskt skillnaden på one-ups och poäng faktiskt. Och din kurva finns inte ens ännu. Rent teoretiskt sett är du inte ens med i spelet än. Man borde ju se en pixel i alla fall längst ner. Är det aldrig varför det är så? Är det bara för att om vi är fyra personer vill man att linjen ska komma efter sånt. Ja, det är sant. Annars skulle man se fyra linjer. Oh. Oh, vilken jävel! Oh, jag missade honom! Du undvek! Jävlar! Jag undvek alla! Nej. Wow! Här vill jag nu. Hej då. Hej då. Aj. Nej! Vänta, du behövde ha den. Ja. Oh. Oh, jävlar. Och vi ska ju döda alla sådana. Jaha. Det är ju ett problem, för vi har missat väldigt många av dem. Exakt, jag är typ inte döda. Ah, någon! Ah, one up! Nu tänker jag inte ge dig den först. Nej, gör inte det. Det behövs inte. Jag bryr mig inte. Nej. Jag dog. Oj, nu åkte den igenom den här. Ja, men det är bra. Nej. Men jag gillar att vi båda undvek
alla såna här första gången vi gick igenom. Ja. Det var inte som att vi... Wow! Ho! Såg du det där? Alltså, jag undervek den. Ja, oh, nej, det sa jag inte. Nej! Oh! Jag dog. Du dog? Du får vinna, Marcus. Ja. Okej, okay, ta det lugnt nu, Marcus. Du kan vinna detta. Ja, men det finns ingenting som dödar dig. Förutom en bomb. Men ja, det är sant. Det fanns det ingenting. Men det betyder att jag alltså, hur är det och du får one up. Kolla på din linje. Den går inte ens uppåt. Vi börjar på samma ställe. Ja, det gör det nu. Det gjorde vi inte förra gången. Ja, okej. Okay. Mm-hmm. Den går typ så här 5 pixlar upp över hela rutan. Jag blir i alla fall inte nollad. Nej. Fast det är fortfarande 10 minuter kvar. Så. Ja, men ändå inte nollad. Vi undvek allihop. Vårt enda mål var att ta bort alla. Ja, verkligen. Stay. Nice. Nej! Fan. Jaha. Det är gissningsspel ändå. Ja, jo. Vad fan är det här? Oh, jävla kanonkul och skit. Jävla skit. Ja, det var du som sköt kanonkulor i mitt face. Japp. Alltså, det här är bara bullshit. Japp. Om målet är nu så är det bullshit. Ja, fan. Målet är ju där. Ja, men målet är ju högst upp. Nej, fast man kan inte komma in. Du kan inte komma åt det. Ja. Där. Oh, checkpoint. Jag tror sista. Nej. Nej, bort med dig. Stay. Oh, nej, jag råkar gå in. Åh. Oh. Oh. Fan. Alltså. Det är så bullshit det här alltså. Jag kommer inte ens ihåg vilken det var här. Alltså, det här är så bullshit. Jag hade tur! Yes! Nej, alltså du skojar. Alltså, det är så bullshit att jag inte ens... Alltså, vad vill du? Vad ska du inte ens? Jag tänker sluta spela Mario. Nej, det kan du inte göra. Om vi får fler sådana banor. Alltså, saken var att det var game, eller så här, quiz. Och så var liksom answer sheet var eller answer sheet var i comments. Men jag antar att frågorna var i beskrivningen liksom. Mm-hmm, var det en sån Vilket grej? Är en rätt cool grej, men fungerar ju inte alls i versus. Nej. Nej, vi kan inte ens se comments va, i versus. Eller? Nej, comments är ju fusk, så var ju answer sheet. Men hade det gått ens överhuvudtaget i... Nej. Så. Nej! Ah!
I might have broken the game. Nej, det hade jag inte. Nej, det där hade jag nog fått. Oh, checkpoint. Kommer han tillbaka till mig nu långsamt? Fan vad långsamt. Jävla mycket. Ja, skit. Verkligen. Det ska vara liksom adventure boss battle. Wow. Japp. Yep. Kommer han tillbaka någon gång eller? Nej, jag tror det är mer vettigt ifrån. Nej, jag dog. I died dead. Från början? Nej, jag har en checkpoint. Ah. Jag var inte säker på om det var från början. Faktiskt. Men det... var det visst. Nej, alltså för... jag är så dålig på såna här... Alltså. Att spinjumpa på thwomps. Ja. Ja, den här banan in general nu skulle jag så. Jag hatar is. Ja du, me and me both. You and me both. Yes, ja. Me and me both. Yep. Mål. Nej. Jo. Fan, kolla på statsen. Ja. Jag har till och med gått upp och ner. Det har du. Jag har äntligen fått mitt första poäng. Ja, hela poäng. Det var en one-up innan. Nej, det går dåligt. Det har varit dåliga banor. Mm. Jag skyller på allt. Det är inte jag som är dålig. Nej, aldrig. Jag hade inte ens vågat tänka den tanken. Exakt. Koopa Prison Break. Oh, ett Prison Break. Prison Break. Lite shell jumps och så har man slått hela... Kom igen, jag hör det! Nej. Och vänta, det här är ju från... den första där. Den första? Nej, men, varför var det en gumbagoj i vattnet? Nej, Marcus. Bra, Marcus. Vill du inte att jag säger vad så är helt... Ja, men vad fan så kan... Jag bara, jag kunde inte göra någonting åt det. Jävla douchegrejer. Tack. Där är nyckeln. Varför är det så jävla krångligt? Kan jag inte bara gå ner in här? Tack. Jag duschas. Ja, jag sofflockar i mig själv. Oh. Du gick in där så stor. Ja, jag tänkte inte riktigt. Jag har faktiskt sett att det går att komma ut ur sånt område som stor. Men det är sjukt svårt. Jo, jag vet. Man måste liksom göra ett perfekt hopp. Jag hoppas bara på att du... på att jag... dör. Ah. Fyra gånger. Nice. Fyra gånger så. Jo, men då kanske jag har chansen nämligen. Åh! Oh, kom igen nu, någonting här.
Ja. Ja. Checkpoint. Ska upp här. Ja, vänta, så var det en checkpoint här? Ja, det hade inte gjort så mycket. Nej, vad fan, jag hatar de här. Kan de inte bara dö? Alltså... Det är så mycket sådana. Alltså, du kommer ju dö som en helvete när du får dem här sen. Alltså, den matchar inte. Jag kunde inte ens komma förbi i början, alltså. Alltså, det här... det är bara fan ges. Alltså. Ja, men de kanske låter mig komma upp tidigare. Åh, oh, en stjärna! Alltså, nej... Mm. Alltså, det här... Alltså, det här. Intressant, alltså. Intressant. Nej, nej, okej. Ja, vad fan ska jag göra här då? Ja, nu är jag ju död oavsett. Jag är lite ledsen. Lite ledsen för var? Jag kan ta med mig Yoshi. Ja. Jag fick en Yoshi. Jag hittade en Yoshi nämligen. Ja. Ja, jag hade också velat ta med mig Yoshi för jag kunde. Men ja, ibland får man inte ta med sig Yoshi helt enkelt. Hata maskar alltså. Bah. Nej, nej, det var ju checkpointen. Varför damage boostade jag bara inte? Alltså, kan... Nej, men det vill jag inte göra. Jag hatar bläckfiskar mer än hela allt i livet. Saken är, jag kan inte ta mig förbi början om jag inte har en Yoshi. För att den matchar inte. Det här kändes som fel väg. Fast nu är jag ändå på rätt väg om någon är... Oh, okej. Okay. Hur många vägar fanns det egentligen? Ah, ja. Va? Det är inte okej. Okay. Du vann. Det är fan okej. Okay. Får kolla de här statsen. Vi behöver inte kolla statsen. Ja du, har du värmt upp nu eller? Va? Vad är det? Ja, jag vill ta och tacka er de här fina städsen. Och tack så mycket till alla som har kollat. Glöm inte att prenumerera. Allt är så här. Så hörs vi så. Ha det så bra. Och hej då. Hej då.